Jag tycker det är något lite pirrigt varje gång man sätter igång en illustration. Det är liksom, man är inte säker på riktigt vart det ska ta vägen, men det är skönt att det alltid börjar med en skiss som man liksom får kasta bort sen, och folk ska inte ens se den. Och sen när man har den så står man ändå inför ett sånt smörgåsbord av val och möjligheter där, med vilka pennor man ska använda, vilka färger, vilka texturer, och det är liksom en djungel. Det är inte konstigt att man känner lite pirr i början inför alla de här valen och hela resan. Eller vad säger du, Debbie? Kan det vara lite pirr till en början? Du ser faktiskt inte så oroad ut över hur du har hamnat där, Debbie. Du är nog mest bara glad över att få vara på omslaget.